HL Headline Flip Size Flip Side Productions 고민해 호빠 호빠 온두 딱바닥들 여전히 손들 부리 열어 온두 싹다 발을 쏘 호빠 호빠 가만 아리네 호빠 호빠 너를 열어네 호빠 호빠 온두 딱바닥들 여전히 손들 부리 열어 온두 싹다 발을 쏘 호빠 호빠 가만 아리네 호빠 호빠 너를 열어네 Jag och Larryman menar att man alltid kan Rea festen hela kvällen tills man kryper fram Från hand till hand och siggen delar 20 på paketet Slutar sälja av folken man inte vet vad de ja, heter Du vet att vi råkar jämme från bakraden Till fram i baren och hoppar högt i taket spanar Kvinnorna som kommer glider förbi De ger mig blickar och jag nickar så ikväll blir det vi